YouTube. Välkommen tillbaka till ny video på min kanal. Nu är det så här, vi har en ny serie på kanalen där vi tar över ställen i Fortnite. Och denna gången ska ni få se varför jag är kungen av Rocky Reels. Feta matcher, nästan 25 bomb och sjuka plays. Så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon. Prenumerera på din klockan och använd jättegärna Kevster under Sports Creator. Så kör vi rakt in i videon nu. All right, allihopa. Då kör vi. Rocky då. Bella, kan du säga hej? Hej, Astrid. Kan du be Kevster säga hej, Alva? Hej, Alva. Nu kör vi allihopa. Kom igen nu då. Han sa det. Lippen, ja. Jag vet inte hans Discord-namn. Kom igen, två kills. Tre kills. Gör det igen. Låt. Nice. Okej, vi ska se nu då. Tjena Josef! Hallå Drömmin! Ja. Vilken tid kommer du din Kevins MC-video? Klockan 1 om en timme. Två döda. Nice. Jag går för rebootet. Det är någon mix som buggar nu. Nice, Agnes. Det är väl typ PS4 som blåser. Ja. Har du mutat det? Nej. Kommer. Han är cracked, han är cracked. Jag kommer dö. Fishsticken är cracked. Ja. Det blev buggybomb alltså. Lite rip. Ja, vi dog med. Vi kör en till. Vi är med på subgames. Vi löser något, Astrid. Oj. Två döda. Tre döda. Bella. Pratar du inte med honom? Jag var arg och var kärs. Jag kan inte prata med honom. Jag ska skaffa mig en Xbox nu. Vill du att du pratar med mig?
Ja. Åh, jag shittar på dem. Ja, vänta, jag gör single bit. Han är cracked. Han är jättelåg. Förstår ni vad jag menar med kungen av, vad heter det? Rocky. Ja. Ja. Den och mer. Jag måste ta med det alltså. Ja, det är en till nu. Jag ligger safe. Aj. Tjena Dalabruden, inga dimmor fan. Hoppas du mår bättre. Det är någon där uppe. Backa. Ja. Du kan nog resa. Ja, jag kan hugga ner här. Du kan nog sitta still, va? Kan jag ses till någon gång? Vi får se. Jag förstår det, Dalabruna. Oj, får jag en till mini, eller? Det var någon som sög upp. Ja, fast ni behöver med, så använd ni med. Tack. 34. Jävla inbott alltså. Streama han eller? Tubbs. T-U-B-B-Z. Han blir shit. Han minis. Vi ska se vad vi hittar. Vi borde testa roleplay. Nej, det är två på mig. Jag är död. Jävla save alltså. Jag hoppar ner och dör. Han är vit. Det kommer en till. Där är jag. Just det, jag har kört så mycket nollfilm. Ja, jag fattar. All right. Är du bra på Fortnite? Okej. Oscar vad? Glöm inte ni som är nya på kanalen, dra gärna en follow med. Jag kommer ändå. Dra gärna en follow, det är ett hjärta till höger. Han dödar sig själv. Dör den. Jag har inga shotgun-skott. Jag kan göra det. Vänta, där är han här. Kom hit. Där är jag. Jag kommer en till. Inga shotgun-skott. Han är på utsidan här. Okej, vi ska se. Melke, jag känner mig tittare som förlorar och subs på söndagar. Sagru, tack för din follow. Läget med, dude. Är du bra på arena? Mm. Nej, typ inte. Tack för shotgun-skott. Varsågod. Jag ska bara se. Oj då. Där är de. De dubbelresar. Mm. Jag träffar en 30. Ja. Snyggt. De resar. Vi har inte mycket mer. Men vi testar. 30. Lockad. Döda. Ja. All right. Tar du Nabbes kort så kan vi resa. Vänta. Det kommer mer. Ja, de är här. På mig. Alltså, man kan tro att jag är aimbot ibland. Det känns mer som bottar. I alla fall. Ja, ja, men aimet var nice. Ja. Där är en.
Nice, snyggt. Där är han till. Hallå Eldau, hur mår du? Bakom den här stenen, man. Ja. Vi kan resa, kom. Där är han, där är han. Tjena varken. Ja, men kom, skit han. Kom. All right, läget Falken, läget Emil. Hallå Petter. Så här är det Petter, jag kör med tittare som fyller år varje dag nästan. Och sen kör jag med subs på söndagar. Och sen kör jag med subs på söndagar. Tjena Ridmo. Petter, lyssna nu. Födelsedagsliv kör jag och sen kör jag med medlemmar på söndagar, all right? All right, jag har 12 kills alltså. Är jag kungen av Rocky eller? Hehehe! Ja. Kungen av Rocky! Nu ska vi se här. Här var det folk! Kom nu, nu kör vi! Mer kills allihopa! Nu kör vi. Jag kommer. Let's go, lite mer kills då, kom igen. Han dör. Han sitter i resan. Det där var inga bottar eller? Krona. All right, 16 kills i Rocky, vad hände? Aj, aj, aj. Nu så. –16 kills, jo! Det är fler, det kommer två till här! Hjälp! –Yes, jag kommer. Är här. Men jag har ingen vapen, ingen ammo. –Det där var bot. Oh. –Ja, så kan man göra. Ja, 18 kills i Rocky då. –Det är inte illa. –Hej då, Monkey King! Ha en fin dag, kompis. Kul att du kikade in. Har det hänt, Inken? 18 kills i Rocky. Det måste vara något rekord. Jaha, ska vi stänga matchen då? Kan jag få 12 kills till eller? 30 bomb. Det har varit sjukt. Nej, vi flyger till tiltad. Nej, här kommer inte ens flyga. Ja. Hallå, Oskar. Jag hade inte någon just nu, Linus. Jag måste upp själv. Löser vi 12 kills till eller 30 bomb? Kan man lösa det tror vi? Inte om mig inte. Ha det gött Liam och jag ska köra subgames till 2-tiden. Nej jag gör så här. Save. Här är två. Jag kommer. Dog av folkskött. Det är folk här. Ja, vänta. Nej, fan. Här är det folk, här är folk. Aj, så. Jag är död. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Okej, hur ska jag... Vi droppar dig nu. Bra aim. Åh oh, ja, kom igen. Vänta, va? Jag bugger bomb. Han, ah, ja, man har på...
fan händer? När kom den tillbaka? Jag kan inte resa i boys alltså. Nej, skit där. Kom igen, var jag kön? Där är en. Va? Där nere sitter en och kampar. Nej, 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 nej. Nej, de hinner ressa fan också. Jaha, alltså jag... ja, ska jag försöka ta korten eller? Vad tycker ni? Ja, kör om du vill. Jag har inget HP i det. Båda ser på... Ja, det är folk där nere. Skit i kort. Nå, alltså jag hinner typ inte... Finns det något HP där nere eller? Vi kan känna till grabbar. Det där var sjukt. Nej! Sjuk game!